F5 klockan och så kör vi på 15. 15. 15. Jag ligger på 29. Bajs. Hallå. Vad fan är det här? Okej, nu. Okej. Okay. Nej, men nu är 22. Okej, okay, nu. Okay. This happened last time. Okej. Okay. Vi på 35 då. Ja, 35. Vi är på avsnitt 86 med Spelsnack och idag är vi jag, Johan, vi är Robin. Och äntligen är jag två igen! Jimmy. Den ständiga trean. Emma. Jag får inte väl få fyra längre. Du kommer tillbaka där igen. Och vi har Fenjima med oss idag. Hej! Fenjima är den enda som är nöjd med sin plats. Ja. Jag är precis där jag är. Jag är så rostig på det här just nu, så jag var tvungen att köra standardordningen när jag är lite galen, tror jag. Jag förberedde mig för att mitt namn skulle komma först, men jag är besviken, Johan. Jag är besviken. Jag är besviken på det. Du var inte tillräckligt bra, Emma, helt enkelt, för att vara först. Nej, men jag har ju uppenbarligen uppgraderat mig till andra plats igen. Kom jag ihåg mig själv den gången ens? Ja, det gjorde du. Det gjorde det. Ja. Det var otroligt. Otroligt. Ja, helt otroligt. Idag är vi jag, Johan och alltihopa. Satt och väntade mig själv och att jag skulle börja först. Och... jag är den enda som är jämn i mina placeringar. Jag är liksom alltid tre. Ja, du presterar aldrig bättre. Kan inte jag få presentera nästa gång då? Så ska jag fucka upp lite. Som vi har väntat på att den dagen ska komma. Babam! Babam! Ha, Fenjima, hur är läget? Läget är bara bra. Det är jättebra. Nice. Ja, lika glad som alltid. Det hoppas jag. Ja. Det har vi förväntat oss nu. Ja. Får inte komma in och vara surmulen nu, för det funkar inte. Vi har redan en som är surmulen jämt. Jättekul att vara tillbaka, hörni. Ja, roligt att ha dig tillbaka. Mm, vad länge sedan. Ja, du får fan vara med oftare, alltså. Jag tror att du kommer surmulna in till sist. Jag är alltid glad. Ja. Jätteglad. Du vill prata om Wii U nu eller? Du. Ta inte fram lyckan hos han nu. Just nu tycker jag inte är bra i personligt. Ja, eller hur, då kommer han bli glad och börja prata om det. Alltså fan, jag har inte följt er på jättelänge, så jag fattar ingenting av era inside jokes längre. Alltså, ja, det är lugnt, jag kommer tillbaka på Nintendo ganska länge, så det eller hur? Det inte det typ som avsnitt 1. Ja, jag tror det. Jimmy klagar på Nintendo innan Nintendo fanns. Oh. Ja, jag var ju helt emot när de skulle börja med spelkort, alltså. Det var ju fan, alltså. Men varför tycker du om Amiibo så mycket då? Så här är det, officiella Nintendo-leksaker, det är roligt. Allting Nintendo gör suger, men deras leksaker är rätt roliga. Alltså mina Garn Yoshin. Har du flera stycken? Jag har två. Jag har en ljusblå och en grön. Och nu kommer he's creating den här, an army. Och nu kommer den här jättestora Garn Yoshin. Oj, jag kommer ihåg, du skrev till mig. Du sa typ bara, Emma, det kommer inte en stor Garn Yoshin. Och jag bara, oh fuck no. Alltså det är synd att den stora inte kommer i rosa, för att jag har haft alla färger. Och nu är jag lite såhär, jag borde ha köpt en rosa lilla istället. Så jag vill ha den där stora grön. Vad jobbigt för dig, Jimmy, vad jobbigt. Hur stor är den? Den är typ stor. Jag vet inte hur stor är den. 3 meter. Vadå, typ såhär 2x3 eller vad fan är den? Ska den fylla ut ditt rum? Nej, men jag tror den är typ 30 cm hög, tror jag, eller något sånt där. Ja, men då så. Men kan man spela med den också? Ja, alltså den har ju såhär. Du sätter en kontroll i handen på den. Nej, men Nintendo har ju sån här, du vet, Wii U-plattan har en liten sensor och alla Amiibos har en sensor i, så man kan det är lite då opraktiskt. De här, men antagligen sitter den ju i skon, men alltså, så du i vissa, alltså på de små så är det i rumpan, men i vissa of course Nintendo, why not Nintendo. Nej, men till exempel i Mario Kart så kan man få andra typ dräkter till sin Mii, och sen ja, men typ i Super Mario Maker så
så kan man få skins till karaktärerna och lite sådana grejer. Det är, alltså, det är inga jättestora grejer, det är bara lite roligt. Jag har aldrig använt mina amiibos i spel. Det är så här fina grejer att ha i hyllan. Har du amiibos för Nima? Inga alls. Däremot har jag jättemycket med Disney Infinity och Skylanders. Men ingenting från... Är det typ samma sak? Eller samma koncept? Ja, ja. Yep. Det är precis samma grej. Det var ju Skylanders som kom på det. Och sen så har Disney Infinity greppat det och sen så kom Nintendo med det också. Och nu kommer det här Lego Dimensions också ju. Som är typ något liknande. Ja, precis. Ja, just det. Ja. Mm. Men det var väl till och med de som utvecklade Skylanders. De var väl till och med hos Nintendo först ryktas de väl? Ja, de var väl där. De sa det väl? Ja, precis. De gick ju dit först och typ, för de ville typ ha det exklusivt till Wii eller något sånt där. Och Nintendo tackade nej. Och så gjorde de det själva istället. Ja. Precis. Precis. Det där är ju som mikrotransaktioner liksom, när man är förälder. Det är ju hela tiden man ska köpa dem där. Konstant. För att de, alltså, i spelen så är det så att de är ganska låsta till karaktärerna. Så du kan inte spela den här banan om du inte har den karaktären. Du kan inte spela den banan om du inte har den karaktären. Och det är väldigt... är komplicerat på så sätt. Så ungarna börjar ju gråta. Och bara, men jag vill spela det här, mamma. Jag vill. Och så får man springa iväg liksom, närmsta BR i panik och köpa skiten. Liksom, så ska sluta gråta. Och bara, ja, jag vill ha lugn och ro. Here, så shut det är, up. Det, ja, så det är ju som typ mikrotransaktioner fast i gubbar. Liksom. Men det är ju helt sjukt att det är liksom ett steg till från mikrotransaktioner i så fall. Ja, alltså jag skulle ändå säga att det finns ett litet mervärde när du får en leksak också. Men alltså Jimmy, du är typ alla företags drömkonsument. Alltså, först, du börjar prata om välling och så börjar du prata om leksaker, Jimmy. Vad är vi på väg åt för håll egentligen? Om man har en liten, alltså får man en liten leksak, alltså det är därför typ... Men, Jimmy går och köper kinderägg som en jävla missbrukare hela dagarna. Man får ju lite leksak. Och med kinderägg. Nej, men kinderäggleksakerna, de har börjat bli riktigt dåliga har jag hört, så att det är ingen börja bli riktigt dåliga. Har du hört? Du säkert går och köper en om dagen. Måste testa. Vart men, det bättre idag? Men jag måste ändå säga att de här superchargers som har kommit nu med Skylanders, de kan man ju så här, bilarna de kan man köra och grejer. Alltså hjulen liksom rullar på och propellen på ubåten snurrar och det är ganska avancerat ändå. Så att de nya Skylanders-figurerna, så det är fordon på dem också? Ja, det är superchargers. Wow. Ja. Åh nej, Jimmy är såld. Hjul som rullar, I'm in. men det är roligt, men då är det ju, då är det inte så mycket, alltså det är ju annat typ, men det är inte som att man köper skin till liksom en kniv för typ 1000 spänn. Nej. Nu ska vi inte kasta skit på knivar här, tycker jag. Ja, men Emma, skulle du verkligen köpa ett skin till en kniv i Battlefield för flera hundra kronor? Nu beror det ju på vilken kniv... Om man fick kniven på riktigt också. Ja, gud. Oh. Fast flera hundra kronor till CS är det väl flera tusen. Jag vet. Ja. Det beror ju på vilken kniv det handlar om. Ja, alla gillar vi olika leksaker uppenbarligen. Ja, det är som är coolt, hörni. Att Disney Infinity 3.0. Senare i år så kommer det komma Darth Vader och du vet alla de här Star Wars-karaktärerna. Och då finns det några som är limited edition. Så när man liksom lägger på dem så här på plattan så lyser deras lightsaber upp. Typ röd eller grön eller vad det kan vara. Liksom. Så det tycker jag är ganska häftigt. Så de där kommer ju sälja ganska, ganska bra, tror jag. Bland föräldrarna i alla fall. Är inte det lite tråkigt med Disney Infinity när de har mycket så här Star Wars, och jag tror 2.0 var mer Avengers-baserat, för att jag känner att jag själv bryr mig mer om så här med Kalle och Musse och de här grejerna. Det finns också. Så jävla gammal, Jimmy. 3.0 kommer också med Musse och Mimmi och hela det där köret. Man kan åka runt man kan åka runt bil och grejer med Musse. Du vet det där vi ser på julafton med husvagnen. Mm. Ja, något så här liknande det. Ja, för att det är liksom, om jag tänker att Disney-leksaker, så vill man ju ha de grejerna. Ja, och inte så här typ Avengers och skit. Ja. Men så grejen är att Disney, de kör lite allt möjligt, så blandar de ihop det. De har ju insidan ut och allt möjligt i de där nya 3.0. Så köper man ju med, till exempel om jag vill spela ett äventyr med bara Musse och Mimmi, så jag börjar bli trött. Musse och Mimmi, liksom, då köper jag det äventyret och så köper jag gubbarna liksom, separat. Så att man köper äventyr hela tiden. Nya äventyr som kan spelas med vissa gubbar, så man måste hela tiden så här, köpa mer gubbar, mer äventyr. Liksom. Det är hur stort som helst. Ja, men det där låter ju rent av livsfarligt. Det är livsfarligt.
Nu är jag tur att jag recenserar de här spelen så att jag får ju väldigt mycket gratis, annars hade jag gått bankrutt. Alltså. Ah, så att du är så här, min kontakt in i fabriken då? Ja, typ. Jimmy bara ser det framför sig och bara, please. Alltså, Knatte, Fnatte och Chatter, har du några? Jag behöver äventyret är slut. Need more adventure. Ja, men det är rätt så spännande, alltså att det är liksom de grejerna som är liksom stort bland barn idag. Alltså, hade sånt varit när jag var liten, alltså, alltså det är typ det enda jag säkert hade spelat. Ja, det är ju så. Det är som mina barn, det är det enda de spelar. Det och Tear Away. Är så det heter. Ja, den här med pappersgubben som min dotter kallar den. Och den kan man ju liksom läsa upp som, de pratar ju inte, de bara sådär, och sen så står det liksom som en text. Och då kan man läsa upp texten som en bok med olika röster och grejer, och de älskar det liksom. Så styr hon. Tearaway är grymt. Jag älskar Tearaway. Jättefint. Och så kan man ju vara med liksom, med kontrollen och allting, så att man hela familjen brukar sitta och spela det. Det är jättemysigt. Det Gud vad trevligt. Ja, det är mysigt att ha mig som mamma, så det. Ja, jag kan bara tänka mig. Det låter så himla bra. Adopt me. Jag drömde faktiskt här om natten att jag blev adopterad av Vine-familjen. Oh, okej. Okay. Do tell. Så jag fick världens bästa säng. Ja, men alltså, det var jättekonstigt. Alltså, jag drömde att de adopterade mig. Och jag fick välja ut min egen så här bäddsoffa. Och så fick jag ett jättestort rum. Och jag var jättelycklig. Fick alla kinderägg i världen. Nej, inga kinderägg. Ja, men så himla konstig dröm liksom. Vart kom de ifrån? Varför tänkte jag på dem när jag sov? Jo, för att du har ett helt gigantiskt rum nu med bäddsoffa, menar du? Men nej, rummet är jättelitet. Och, ja, och har du bäddsoffa? Jo, men den är ingen skön. Jag undrar varför du drömde det, alltså. Ja, men Vine-familjen av alla? Ja, jo, men vad fan. Du kunde säkert ha valt typ Kiss också, eller någonting. Jag menar, det hade inte spelat någon större roll. Nej. Det hade blivit helt annan dröm. Ja, det hade det. Ja. Men Jimmy, jag är jätteintresserad av att höra om ett spel du har spelat. Jaha, vilket spel då? Else Heartbreak, Jimmy. Ah. Mm-hmm. Ja, jag recenserade det på Loading. Den recensionen gick upp idag när vi spelade in. Men det är ett spel som man spelar en kille som heter Sebastian, och han får helt plötsligt ett samtal att han har fått ett jobb i en stad som heter Dorisburg som ligger långt bort. Och man måste ta sig dit med båt, och han ska typ, ja, man måste liksom säga, ja, men jag vill ha jobbet och åka dit på en gång i princip. Och jobbet är att man ska sälja läskflaskor som heter Wellspring. Så man jobbar åt Wellspring Inc. Och de bara, hotell och allting och sånt där, det är betalt och såna här grejer. Och så åker man dit. Mitt i natten kommer man dit. Och så är liksom en staden helt öppen. Och ni vet ju hur jag är när jag ska hitta någonstans. Jag hittar ingenting. Lokalsinnet ligger med noll. Så att ångesten är där, bara, åh gud. Så här turistinformation in och bara, hjälp, jag ska hit till hotellet. Och så får man liksom gå på rätt väg. Och så kommer man till hotellet och så massa grejer. Och sen så vaknar man på morgonen. Och så säger typ någon som jobbar på hotellet, ja, det var en man här som sökte efter dig. Men du sov, så att han gick till kaféet. Och jag var såhär, oh shit. För att jag var vaken så länge natten innan, så att jag bara, oh gud, jag sov alldeles för länge. Så började jag springa runt. Och jag hittar inte personen som ska ge mig jobbet. Alltså panik, ja. Det gick flera dagar innan jag hittade honom. Alltså jag började gå såhär typ dag tre. Jag bara såhär, alltså, det här går ju liksom inte. Alltså helt. Alltså det var så himla konstig känsla, för att det var liksom såhär, jag vet liksom inte vad jag ska ta mig till. Och sen så samtidigt så fick man typ träffa en massa människor och sådana grejer. Och sen till slut så hittade jag honom, och sen så kort efter det så fick jag sparken. Okej. Okay. För att jag inte hade gjort tillräckligt bra jobb. Så började mitt spel där. Det var liksom såhär, fantastiskt. Svetten lackar och man liksom bara såhär, vad ska jag ta mig till? Men spelet handlar ju liksom inte om just den grejen, utan det visar sig att i den här stan så finns det så här ett typ datorministerium som typ kontrollerar staden och såna här grejer. Och så finns det en hackergrupp som ska störta då ministeriet. Och hela liksom spelet handlar ju mer eller mindre om att man försöker kontrollera stadens kod. För att du kan programmera om rätt mycket i hela spelet. Så
Så att jag kan till exempel, ja men jag kan liksom hacka in min dörr. Eller hacka liksom typ olika lampor så jag ändrar färg och sådana grejer. Så man programmerar ju samtidigt. Och språket är typ löst baserat på typ C-sharp eller något sådär. Så man använder typ Unity. För att jag har läst väldigt lite programmering och jag kände igen massa termer och sådana grejer. Så det är liksom det typ storyn handlar om. Men den delen som jag tog åt mig mest, det var liksom, det fanns typ en social aspekt i hela spelet också. Typ Animal Crossing liknande, att man liksom börjar lära känna. Ja. Alla som lyssnat på den här podden vet ju mitt äventyr med Animal Crossing. Så. Ja, men det är faktiskt lite snarlikt, för att när jag skulle gå och leta efter den här snubben som skulle ge mig det här jobbet, så sprang jag till kaféet, och i kaféet var han inte. Sen så sa de, men gå till bar Yvonne, och när jag kom till bar Yvonne så var den baren tom. Så jag gick ut själv på dansgolvet och dansade. Det känner jag också igen mig. Så lite så gick det till. Men så den aspekten var ju betydligt mycket trevligare, för då börjar man liksom känna människor och liksom såna här grejer, och man typ bjuds på olika fester och såna här grejer, och så man får umgås liksom. Det är väldigt trevligt liksom, så att den delen tyckte jag mer om av spelet än att programmera grejer, även fast det också var coolt. Men alltså sen, hela det här, just den här programmeringsgrejen, det påminner om ett spel som heter Machineers. Har du talat om det? Nej. Det är Henrike Lode som har gjort det tillsammans med sin studio. Och det är också lite samma grej, att du fokuserar på själva pusslet och programmeringen egentligen bakom. Så att de har gjort liksom ett spel av programmering egentligen, utan att man ska tänka på att man faktiskt programmerar. Mm. Det låter någorlunda vissa element snarlikt kanske. Mm. Ja, här är programmeringen väldigt mer fokus på liksom, för att du, om jag hackar mig in i en lampa så får jag ju se koden. Mm. Då får man ändå där, och det finns ju tutorials i spelet liksom hur man lär sig att programmera, men alltså det kan vara ett ganska stort hinder att ta sig vidare från spelet, för att jag satt fast på vissa ställen och man liksom bara, vad fan. Och sådana grejer. Så du får ju hela det kod, och sen folk har ju börjat liksom skriva typ i egna liksom kodsäng. Alltså någon hade liksom programmerat om en dator i spelet så att den började liksom kopiera floppy disks som man satte in, och sen liksom typ, ja men jag programmerar om den här nyckeln så den ska funka till alla dörrar, eller jag kan teleportera mig hit och dit liksom, och sådana grejer. Så att jag har ju hållit koll på det här, alltså jag har ju hållit koll på forum och sånt för det här spelet också, för att jag vill liksom se vad folk hittar på. Det låter väldigt intressant faktiskt. Det är jättebra. Alltså det är sjukt bra. Och sen, spelet är typ, alltså det är så här låg polygonaktigt spel. Liksom det ser ut som ett typ PlayStation 2-spel. Det är liksom, ja men det är helt en låg polygonräkning helt enkelt. Det ser jättefräckt ut, för liksom rummen blir liksom så, det är så svart runt om, eller vad ska man säga, som det är kulisser bara nästan eller så här. Ja, precis. Och det är typ, men det är ju gjort liksom som att det ser ut som ett PS2-spel liksom, som har uppdaterats i HD bara så att alla texturer ser skarpare ut. Och jag är bara väntar på att någon ska börja göra sådana här spel, liksom typ försöka göra ett spel som ser ut som typ PS1 eller något sådär. Och jag hatar ju sånt egentligen. Jag tycker inte om den stilen överhuvudtaget. Alltså det är något jag tänker på. Sen när den här pixel-eran är över igen och folk bara, men kommer ni ihåg hur spelen såg på PS1? Låt oss göra sådana spel. Vad roligt. Och jag bara så här, fy fan. Men det här spelet ser jättesnyggt ut. Så att jag har ingenting emot det här. Alltså det ser typ ut som, men det ser ut som typ om Hotline Miami var 3D-spel istället. Liksom det är lite samma färger och sådana grejer. Så att det är faktiskt jättesnyggt. Och sen just det att många av de här typ PlayStation, Nintendo 64-spelen var ju så här att ofta när världen liksom var stora så var liksom, det var liksom breda vägar och var ganska tomt på innehåll. Men staden här är ganska kompakt. Så att det stör liksom inte. Men det är bra soundtrack också, va? Soundtracket är jättebra. Ja, men där litar jag på dig. Så alltså jag har lyssnat på det typ nonstop sen. Så pass alltså? Ja, alltså jag köpte soundtracket så fort det släpptes och sen så har jag lyssnat på det typ hela tiden. Alltså det är skitbra. Finns det på vinyl? Nej, just nu. Jag köpte det på Bandcamp. Jag tror inte att det finns på... Jag tror inte att det finns någon fysisk release. Kul att du säger det där om PS1-spelen, by the way. För vi spelade ju lite snabbt Halo i helgen. Ja. Och du bara, alltså kolla Emma, man kan byta till den gamla grafiken. Klick. Ja, men det var ju skitfult ju.
Vi gick också vilse på första banan. Ett spel som jag har klarat sex gånger. Det går nej, inte mitt fel. Ja, men jag har fan klarat det här spelet. Jag bara, vad ska vi någonstans? Vi till och med laddade om en save. För vi trodde att det hade blivit något fel. För jag trodde att det var en dörr som vi skulle in i som var låst. Men det var det inte. Och det roliga är att du frågar mig, bara, vart ska vi? Jag bara, det är, jag har aldrig spelat det här förut. Du spelade det typ 50 gånger. Alltså det är så horribelt mot slutet. Man, eller vart nu är när man går alla fram och tillbaka överallt. Och nu ska vi inte vara såna här när Emma ska lära sig uppskatta Halo. De delarna det spelet är ja, men, ja, det, jo, men det. Tvåan är värre. Men alltså, det börjar ju inte bra för att vi skulle köra co-open. Och sen så bara, men vänta, är vi samma person? Och sen så bara, är det två Master Chiefs? What the fuck? så var co-op förut. Det är liksom nej, så var det inte. Så var det visst. Det är ju inte förrän... Gears, jag tror det var Gears var först. Ja, Gears var nog första spelet där båda co-op-partnerna hade typ varsin. Nej, i och för sig, det stämmer inte riktigt. Castle of Illusions på Mega Drive, då spelar du Kalle och Musse. Ja. Double Dragon Super Nintendo. Jo, men jag tror att i Gears of War var typ första spelet i co-op där faktiskt båda personerna hade jättestor inverkan på story. Du spelar som två karaktärer i storyn och inte bara kopierar varandra. Så det var en ganska stor grej när Gears kom faktiskt. Jag har faktiskt kört Halo 5. Jag har inte kört de andra, men jag har kört lite utav Halo 5. Ja, men vad tyckte du? Så du har inte spelat... Två Master Chiefs? Nej, inte två Master Chiefs. Du har inte spelat Halo alls innan, eller? Nej, ingenting. Jag var i London för 2 veckor sedan, tror jag, ungefär. Och då fick vi köra Halo 5. Både fick vi köra kampanjen, och sen så körde vi väldigt mycket multiplayer i Warzone. Ja. Så vad tyckte du om hur Halo känns? Ja, alltså jag är ju bara, alltså jag jämför ju det med Destiny. För det är Bungie, Halo, du vet, hela den här. Och så att det liknade väldigt mycket Destiny. Det var lika, alltså det var lekfullt. Det var bara awesome. Det var hur roligt som helst. Och bara, alltså jag gillade alla typer av vapen och hela det här i rymden och att det gick så jävla snabbt. Så jag gillar det som fan. Och att man måste hela tiden samarbeta. Nu hade inte vi hade lurar på oss. Vi hade inga mickar. Så vi var ju överallt. Överallt och ingenstans var vi när vi sprang runt. Men det var fett kul faktiskt. Warzone var lite rörigt och det var nog lite för rörigt i min smak. Men kampanjen var awesome. Fick du spela, nu ska vi se. Hur många uppdrag fick ni spela? Hur mycket fick ni spela av kampanjen förresten? Ja, vi fick från början i 3 timmar. Fick vi spela ungefär. Fick ni spela som både, vad heter han, Spartan Locke och Master Chief? Man fick välja vem man ville vara. Och sen, alltså grejen är att vi kopplade upp oss. Vi körde co-op på en gång i kampanjen. Mm. Så att då får man välja vem man vill vara från början. Då kommer man upp till sin startskärm och så får man välja vem man vill vara. Och sen så kastar man sig in i spelet. Liksom. Och då är man på ett rymdskepp och man kommer ner på ett annat rymdskepp som man liksom ska ta över. Man letar efter någonting. Jag fattar inte riktigt storyn för att det var så gick så snabbt alltihopa och jag har inte följt hela, alltså det är ju ganska komplicerat liksom. Det finns ju till och med böcker om det här liksom. Det Jimmy försökte förklara briefa mig på typ 10 minuter. Man bara, just leave it alone. Och då vet ju inte jag allt heller. Jag har inte läst en enda bok liksom, utan jag har typ läst på grejer. Ja, alltså, det är ju det är så otroligt mycket som har hänt och jag liksom bara, okej, men jag hoppar in här bara. Och det var så mycket. Alltså speciellt sen 343 tog över. Alltså de har ju verkligen typ byggt på loren. För att Halo 1, 2, 3 kan du spela utan att läsa någon bok. Liksom. Men 4 kände man ju redan, där kände jag mig redan lost liksom, när jag spelade 4, var att jag fattar inte allting. Jag har ändå spelat de tidigare spelen. Nej, så det gick inte att förstå jag som inte har spelat något alls och inte läst någon bok överhuvudtaget. Liksom. Knappt de andra som ändå var så här Halo-nördar förstod helt mycket. Men vi spelade så att det var... Vi börjar med uppdrag på en gång. Det är action rakt in. Och det kommer massa med fiender. Det finns några så här små, som alltså jättesmå, som låter väldigt roligt. Sådär. Ja. Som var jävligt kul. Jag tror att de har varit med förut. Ja, det har de nog varit. Ja, så här tjocka liksom. Så här, med små så här pistoler eller vad det är. Liksom. Och det var olika, var de som var det som är lägst. Om man säger, de är ganska lätta att ta och sen så liksom trappas det upp. Jag tror det var 3 stycken olika fiender som kom mot den. Och sen så kommer en boss också efter ett tag man har spelat ett tag. Liksom. Det är precis som Destiny när man gör uppdrag tillsammans. Då går man liksom från stegvis upp tills man kommer till den här bossen.
Jag hör Halo Jimmy koka nu. Ja, jag Halo hör hur du kokar. Va? Jo, alltså Halo är mycket bättre än Destiny, men det påminner. Alltså, ja, det påminner väldigt mycket, men det här var mycket mycket roligare. Alltså det här, jag kände mig hemma på grund av att jag hade spelat Destiny innan. Men liksom man hoppar väldigt högt och det är väldigt lätt och enkelt att hitta och såna här saker. Men det var mycket roligare än Destiny. Jag hade skitkul och det var så tråkigt när de bara, nej, nu har ni spelat klart liksom. Efter 3 timmar drog de ur pluggen och man bara, jag vill spela mer. Jag tror jag kom hem sen och bara började köra Destiny på en gång. Vet du den där med kingen, vad heter det? Den här expansionen. Taken King. Ja, precis. Och jag bara, jag måste, jag hade ett abstinens efter Halo. Åh, oh, ja, jag var också sugen på det. Mm. Ja, köp en Xbox hemma. Mm, det kommer inte hända. Nej, men det var riktigt kul och jag tror man spelar med typ folk som man kan kommunicera med och som man åtminstone känner som spelare, så kan man ha jävligt roligt liksom. Nu var vi bara liksom, man kan ju återuppliva varandra, men det var ingen som återupplev någon för att man liksom bara sprang runt som galningar och det fanns massa med stora vapen man bara kunde ta och skjuta, du vet. Så när bossen kommer så fanns det exempelvis ett jättestort kanongrismojs och den kunde man hitta, och när man hittade den så kunde man ta ut liksom bossarna ganska enkelt. Annars får man sitta och skjuta på dem som galningar. Mm. Det var nice. Skoj. Alltså jag är skitpeppad. Mm, alltså jag har spelat så himla mycket Halo nu de senaste veckorna. Jag är väldigt sugen. Mm, ja, men det var riktigt tungt. Jag gillade det. Det var snabbt också. Snabba puckar. Liksom, det var schysst first person shooter tycker jag. Mm. Och Halo har ju lite speciell känsla om man typ jämför med Call of Duty eller typ Battlefield. Oh, att det finns inget riktigt spel som känns som Halo. Ja, om man nu inte tänker Destiny då, men det är ju liksom samma upphovsmän från början. Men Halo är ändå så speciellt. Det kändes verkligen som att det var något extra. Och de har verkligen dragit in allt vad de har och äger i 5:an nu. Det kändes, kändes bra. Det kändes kvalitet liksom. Ja, men det är bra. Mm. Så att det var någonting att se fram emot. Ja, då kommer jag hem till dig då, Jimmy. Ja, det finns tyvärr ingen co-op i 5:an. Ja, men det behövs inte. Du kan gå ingen ut lokal så länge. Ingen lokal co-op. Ja, men du får köpa en Xbox. Nej, men vi ska spela igenom alla Halo-spel, Emma. Det ska vi göra. Du kan gå ut och sitta där och spela. Ja, precis. Emma, du får komma hem till mig, Emma. Så kan vi turas om med kontrollen. För Gina. Så utspitt, kan vi slå killarna. Ja, det var trevligt då. Ja. Sorry. Nu går jag och lägger mig och är ledsen. Ha det. Ja, så lätt var man utbytt. Va? Det var liksom massa, hej Emma. Så bara, ja. Ja, hej då Jimmy, hej då. Gud vad liten du är där borta. Hon är Nej, men jag tycker verkligen... Jimmy och bye bye friendship. Ja, eller hur? Ha det. Nej, men jag tycker verkligen att... jag vill verkligen köra igenom kampanjen på alla Halo-spelen. Du har ju den här Master Chief Collection. Mm-hmm. Är det co-op genom alla dem? Ja. Det finns det, ja. Ja, du kan spela co-op i alla. I originalspelen så, liksom, så var det ju från 2:an framåt. Men de blev ju till co-op i... Mm. I specialversionen. Två Master Chiefs alltså. Double the fun. det var ju så himla roligt, för den där kontrollen är ju helt koko till den här bilen man kör omkring. Nej. Och du bara, det är precis som Macon i Mass Effect. Man bara, ursäkta. Fast bättre. Nej, oh god. Macon i Mass Effect bara flyger runt. Jag måste fråga en grej. Master Chief, snackar han någonting i de gamla spelen? För här var han nästan knäpptyst hela tiden. Det var ju ibland man hörde bara värsta rösten. Men... Typ. Alltså, ja, folk pratar inte med honom, han svarar typ inte tillbaka. Ja, eller hur? Man bara, vad fan? Han bara var tyst liksom. Och så har han den där hjälmen så man kan liksom inte se blicken han ger heller. Så det blir såhär, okej. Okay. Ja. Han brukar ju typ morra till ibland. Morra. Liksom. Det är egentligen är Chewbacca under hjälmen. Ja, det är mörkt. Ordig snubbe liksom. Men det är inte det att det var någon så här ofärdig version eller någonting så att det inte var inspelat? Ja, kanske. Att det liksom, man hörde ju honom prata lite då och då. Liksom. Men när folk pratar med honom så ibland så liksom var det som att han bara gav dem en blick. Men som man har den här hjälmen så fattar man ju liksom inte blicken. Så att det blir så här, okej, var det en arg blick, en glad blick, en sarkastisk, ironisk, man fattar ingenting. Han bara sitter och himlar med ögonen och bara, nu pratar han igen om det här. Please. Ja, precis. Mm. You go, girl. Liksom. Master Chief ser sur ut. Ja. Hur ska man se det? Men det var typ så. Det var så här, okej. Okay. Så jag är nyfiken på att se om man pratar nu när man får spela det riktiga spelet. Liksom.
Mm. Aha. Ja, men vad kul att du gillar Halo. Ja. Det var men du hade du testat nya Tomb Raider också? Yes, Rise of the Tomb Raider. Oh. Det var en Xbox-event, så det var uppdelat i, det var 2 dagar i London. Och ena dagen så var det Tomb Raider och den andra dagen så var det Halo 5 som vi fick liksom testa på. Oh. Och Rise of the Tomb Raider fick vi också spela. Jag tror jag spelade 4 timmar innan de stoppade oss. Då måste jag fråga på en gång då. Eftersom jag hade sån, jag gillar Tomb Raider. Och jag säger alltid Laura istället för Lara, som alla gör. Men tar hon lika lättvindigt på att döda i det här spelet? Får se. Ja, det tror jag nog. Det tror jag nog att hon gör. Och hon fråga inte två, någon rasar liksom allting när hon tar i det? Ja. Ja, pretty much. Yep. Yep. Fick du också lämna din kompis i bergen där när det kom en lavin? Yes. Ja, precis. Hittar du honom igen? Yes, det gör jag. Okay. Han överlever. Han satt kvar. Eller hur? Han är så här is. Han bara... Jag tog hem och tina upp honom. Men jag tycker spelupplägget... Stoppa han i frysen, du kan behöva han senare. Spelupplägget i Rise of the Tomb Raider är nästan identiskt till det gamla. Så det var som att spela det gamla, eller det första. Jaha, det var liksom det första som kom förra året, va? Ja, precis. Precis. Sen rebooten då. Ja, precis. Rebooten då. Ja, det var exakt samma sak. Så att det var ju positivt på det sättet att man kommer in i kontrollen på en gång. Man fattar ju liksom. Men det är det här, du vet, att hon hänger med den där yxan och att man ska svaja fram och tillbaka, att hon tappar fästet och så. De där grejerna. De här quick eventsen, att man måste greppa tag i saker för att inte dö. Och, ja, lite sånt. Ja, så att det jag tyckte var tråkigast med rebooten var ju det att jag tycker att de borde fokusera mer på det här, du vet, de här tombsen man kunde hitta. Det har de nu. Ja, de har det. Och så finns det massa hemliga också. Så att om du ramlar ner, så om du går fel och så kan du ramla ner till en, liksom, en tomb. Och du kan liksom utforska och grejer. Grejen är att när du gör det här, det tyckte jag var lite tråkigt. För att när du ramlar ner de här tombs så kommer det upp. Så, ja, men det här vill du typ utforska det. Tar du det här uppdraget typ. Och man bara, okej, okay, sure. Och så gör man det och så hittar man allting man ska hitta. Och sen så tror man så här, okej, men då får man säkert något coolt eller något liknande. Men då får man liksom pengar att köpa grejer för. Så att det verkar, alltså det här var ju någonting som en annan spelare hittade, men det verkar som att det är mikrotransaktioner i spelet. Nej. Jo. Nej. Yes. Inte jätteförvånande dock. Nej. Alltså att man kan typ köpa in-game pengar för pengar, så att säga. Precis. Aha. Så att, som det är så. Det verkar som att det är det, speciellt i de här gömda tombsen. Det tyckte jag var lite så här, det här kommer inte folk gilla. Liksom. Eller jag tyckte det var jättetråkigt. Men det är så billigt. Verkligen så att du köper ett spel för 600 spänn. Mm. Och sen liksom finns det en... Alltså, okej om det är typ... Ja, men det kan, typ Halo 5 kommer också ha mikrotransaktioner för Warzone-lägret. Men samtidigt så kommer alla kartpaket vara gratis. Mm. Och då kan jag väl känna, okej, det kan jag väl ha överseende med, men det är inte kul. Men här liksom, vad känner det till? Ja, eller hur? Men det är ju ingenting som är, liksom, han frågade också producenten, man fick ju intervjuer och sånt där. Och han frågade producenten, typ, vad är det här? Liksom? Men han bara, nej, men vi vill inte säga någonting förrän liksom, släppet och bla bla bla. Ja, det är liksom. Det. Så att det var inte meningen liksom, att han skulle hitta det. Ja, så det var bara han som gjorde det också. Så att det var lite tråkigt. Ja. Det var lite men det tråkigt känns ju verkligen... Och då är frågan så här, kommer det då vara svårt att hitta pengar eller är det liksom bara ett sätt för att men jag orkar inte typ grinda eller att orka liksom, jag vill bara fort bli starkare typ. Jag tror att det kommer bli så att man kan köpa till sig grejer för att när man sitter liksom i lägerelden och fixar och donar sina saker då går det liksom att avancera, det finns hur mycket som helst. Så jag kan tänka mig att man kan avancera mycket snabbare liksom, genom att köpa de här sakerna. Det måste ju vara därför man får de här in-game-pengarna liksom. Det måste finnas någon typ av affär eller någonting man kan liksom... Annars är det helt onödigt. Mm. Alltså jag blir så trött. Alltså jag blir så himla irriterad. Kan berätta om också att det skulle vara 30-40 timmar långt den här gången. Ja, inte om du köper massa grejer. Nej, precis. 3-4 timmar långt. Så då kan jag kan tänka mig också att de så här förenklar det för folk som inte vill lägga ner den här tiden på det liksom.
Men vad jobbigt liksom. Att lägga ner tid på någonting som man har köpt. Det är jobbigt. Ja, jag tycker det också. Det så låt oss köpa, lite till för att det ska gå ännu snabbare. Alltså, Men vi får väl se, vi kanske tar bort det. Om vi har tur så tar de väl bort det, för att folk är väldigt upprörda över det när det kom ut. Liksom. Jag tror han skrev det på Eurogamer eller någonting. Och blev väldigt, folk blev väldigt upprörda. Liksom. Det är, Tomb Raider är ju inte ett sånt typ av spel. Liksom. Det är inte som du säger, liksom Halo liksom med Warzone och allting. Man ska bli bättre och man ska döda folk och man liksom ska avancera sig själv. Och men det här är ju ändå en story liksom, man följer. Det är något helt annat. De har i Assassin's Creed och sånt också. I Ubisoft spel, de har ju haft det väl till öppna kistor och skit, eller? Ja, i Unity så var det ju så att där fanns det vissa kistor du inte kunde öppna, tror jag, för du behövde typ någonting var det. Det var typ sådana här kistor som var kopplade typ till deras Uplay eller något sånt. Vilket var störigt. Ja. Men sen Nej, kör. Nej, för att vara lite mer positiv. För det var ändå ett bra spel. Så tyckte jag det var ganska nice. Alltså det är mycket mer krångligare pussel än vad det var tidigare. Man liksom, även om man tryckte på den här så lyser det upp. Jag har spelat det antagligen. Så kan man ju trycka ner ena den här styrknappen och så lyser det liksom upp, ger ledtrådar vad man ska göra och sådär. Även om man tryckte den så ibland så var det så himla svårt så att de fick komma fram och, för att man skulle gå vidare. För att få nytta av de här fyra timmarna man fick spela. Det var tvungna, spelutvecklaren gick fram och bara, du ska hit och du ska springa där, du ska göra så här. Liksom. Man var okej. Men det var liksom, man fastnade verkligen på vissa ställen. Det gick liksom inte att komma fram. Det var sjukt svårt. Så att det är liksom mer snabb. Så att det är mer fokus på pussel den här gången. Pussel och Tomb Raider och så. Fast det är ändå, det är fortfarande liksom mycket slagsmål och sånt. Du måste komma in. Det är som sagt, det är som precis som förra. Liksom. Att du går in. Fast nu är det ju annorlunda på så sätt att Lara, eller vad man ska kalla henne, hon har tagit sig dit för att hitta någonting. Det är inte så att hon, det är så synd om henne för att hon ska överleva. Förstår du? Så sitter hon och klagar och gnäller hela tiden för att det här vill hon inte. Liksom. Hon vill inte döda, hon vill inte. Hon är hon så här badass. Nu kommer hon in här, hon ska hitta den här grejen, vilken är en artefakt som gör folk odödliga. Så den är en ganska så här stor grej. Och nu fan ska hon hitta den. Hon slåss emot det här Trinity, den här organisationen som är med i första spelet. Eller som man får hinta om första spelet. Så att hon är väldigt mycket badass nu. Så att det är absolut inte synd om henne som det var innan. Utan hon är verkligen så hardcore. Så det är ändå liksom att hon går in i såna här läger. Och man ska hon går ju in som smyger sig in, som stealth. Du vet. Och då ska man ju försöka få ner dem på... Och så tyst som möjligt liksom, för strategi. Man ska liksom planera sin strategi. Och där tyckte jag också att det var lite så här, de fungerar. För att om jag tycker att ska man köra stealth, då måste det vara ganska öppet. Förstår ni? Att det första så måste AI vara otroligt intelligent. Så att det ska krävas någonting av spelaren. Eller så ska det vara liksom väldigt öppet att man kan välja att göra. Liksom. Men här tvingar de på en liksom lite. Förstår ni vad jag menar? Så att man måste gå stealth. Och sen så är AI är otroligt, otroligt idiotisk. I alla fall än så länge. Jag vet inte om det var något som vet eller någonting. Men liksom, jag bara satt i en... Så här, man hoppar ju bara in i buskar praktiskt taget. Så jag liksom så här, sitter hukad i busken med typ hela håret liksom sitter ut med min hästsvans och allting. Och den här vakten, han typ kollar på busken och alltihopa, men han ser ingenting liksom. Och jag till och med rör mig där så att alla så här löv och kvistar och allt möjligt bara, du vet, så här, och han bara lululululul, han står precis där. Så det är så här, det här skulle aldrig hända i Metal Gear liksom. Förstår ni? Så det är lite så där. Ja, ska man göra det skulle typ hända i alla spel förutom Metal Gear. Ja, typ. Men nu har man så här, typ spelat Metal Gear Solid så jävla mycket så nu blir man så här kräsen. Nu vill man att allting ska vara så. Jag har spelat ett bättre spel. Ja, hur? Vad är det för skit? Men det var väldigt så här, vissa grejer är lite obvious. Liksom. Det är när hon sitter på en gren liksom, som knakar och man hör när hon springer upp och alltihopa, men de ska låtsas som ingenting. Och du vet, det kändes lite så här, ska det vara ställt så ska det vara bra. Liksom. Annars är det bara hardcore och kör gå all in. Liksom. Ge mig granater. Då har vi det här. Liksom. Alltså det påminner mig lite om, på tal om så här, bra ställt. Påminner mig om Skyrim när jag hade sneak upp till 100 och sen så började på till skill tree på sneak. Alltså jag kunde sitta på huk framför en kille, han bara måste bli en ghost. Man bara, okej. Okay. Ja, men det var så himla bra på pickpocket och man kunde liksom sno karaktärernas kläder så de stod nakna och hade ingen aning. Och man bara,
Ja, men det kändes lite. Där har lite. Vi ett bra ställspel. Och då bara, ja, det blir lite kyligt här. Undrar vad det kan bero på. Måste bli en ghost. Spöket. Men det var väl ingen då? Men det tyckte jag var lite så här. Det drog ner lite på mitt betyg. Gud vad Nico. Jag förstår det. Alltså, okej. Yeah, I killed Jimmy. Men hur är pilbågen? Har de uppgraderat den? För det är den jag bryr mig mest om i Tomb Raider. Ja, alltså, jag använder ju sällan pilbågen i första spelet, så jag vet egentligen inte vad som har hänt med den. Nej, alltså, jag, nej. Det är Fenjima. Nej. Oh, sorry. Fenjima is all about the grenades. Ja, yep, och vapen, tunga vapen, tack. Pilbågar suger. Yep. Nej, men så nu kan man ju... Innan det för stenåldersmänniskor. Men nu kan man ju göra jättemycket med pilbågar. Man kan ju få flera olika typer av pilar med giftpilar och allt möjligt. Så att och du känner ingen lust att testa den? Jo då är man tvungen att göra det. När man ska, nu kommer en liten spoiler, men det här kommer ni ändå fatta när ni spelar det. Men det var bra också, annars blir ni bara dödade massor med gånger. Men man möter en björn, och den björnen behöver tas med giftpilar, och då finns det en massa små växter som du tar och skär av, och så gör du din egen gift, och sen så liksom lägger du det i pilen och så använder du det av dem, och så det blir som ett rökmål liksom, som gör fienderna förvirrade och typ såhär, åh, vad är det här? Liksom. Sådär. Så det tyckte jag var ganska kul. Det var väldigt många, man kan ju se allting man kan uppdatera, och det var hur mycket som helst i pilbågsgrejen, så jag tror att man kan få till ganska schyssta pilbågar. Vad sa du? Grymt. Hallå. Halleluja. Ja, halleluja. Jag bara, va? Okej. Okay. Ja, halleluja. Så att jag tror man kan ha rätt roligt med den. Faktiskt. Grymt. Mm. Men det låter bra. Tycker du att de tycker att det känns bättre? Alltså, har de förbättrat någonting sen förra spelet? Liksom, eller liksom bara så här, ja, det är mer av samma liksom? Ja, alltså det är samma grej fast bättre. Det är väl det som är det är, så det är snyggare, det är skönare kontroll, det är en bättre Lara. Det liksom, jag tyckte det, de få timmarna jag körde, jag menar 4 timmar av 30-40 timmar är ju väldigt, väldigt lite. Så att jag kan egentligen inte säga liksom, om det var så mycket bättre. Men det lilla jag fick spela gav mig, ville jag, liksom, jag ville utveckla det, jag ville fortsätta. Liksom, jag ville göra henne ännu mer badass och upptäcka ännu mer saker. Och sen, jag tycker det är ganska... intressant också när det är ur den aspekten att man letar efter någonting, att man slåss med andra liksom, för att man vill ha det före dem, och att det blir som en tävling istället för att tidigare så var det att man skulle överleva, och det var så synd om henne, och det var så, allt var så tungt och så jobbigt, och kompisar som hon skulle rädda och sånt där. Men nu är det så här, nu är vi ute efter det här och vi ska få det liksom. Men hon är alltså själv nu? Ja, hon är själv. Det lilla jag fick spela så var hon själv, för att hennes kompis, han bara, du får klara det själv. Ja, man lämnar honom i bergen. Så jävla konstigt. Han var ja, så men glad med hängen. Han bara, you're crazy, du vet. Jag följer inte med det här. hon är själv. Hon tar sig dit själv. Liksom, för att hon ska ha den. Hon är riktigt jävla cool. Man får liksom följa, man får se hennes lägenhet i London. Och man får se hennes mansion. Som hennes pappa har. Hon är ärvt av sin pappa. Så det är väldigt mycket kring henne. Liksom, och hennes familj och hur hon är. Och som hon blir på riktigt nästan. Det är häftigt. För det var ju så kul i ettan också, för att de verkligen, alltså de få tum som man liksom hade, men man märkte att, liksom, att karaktären var intresserad i arkeologi. Liksom. Mm, mm. Att det var hennes grej. Och då känns det ju bra att de i alla fall har byggt vidare på det här liksom, så att det mer kommer fram. Oh ja, nu liksom är det hennes pappa. Liksom. Hennes pappa har letat efter den här artefakten, och alla har trott att han var galen, och nu börjar hon inse liksom, att han hade rätt, liksom, att den finns. Och då ska hon hitta den liksom för att ära honom, och du vet att han är cool. Ja, men det låter ju lovande i alla fall. Ja, alltså, det är absolut någonting gameplayet. Man ska spela. Jag minns gameplayet som ganska typ mjukt och väldigt så här flytande. När man väl sköt så var det en väldigt så här sömlös övergång från när hon började skjuta tills hon började bara gå och så där. Ligger det här mjuka kvar i vapensystemet? Ja, det har de verkligen. Ja, de har ju skruvat upp det. Så nu är det ännu mer så. Alltså man liksom, det märks knappt när du skjuter och när du liksom, när allting tar, när det smälter in i varandra. Liksom. Det är precis som när man går
när man går liksom man går i snön och hon så här fryser och huttrar och samtidigt man går bara rakt fram och hon så här kollar åt sidorna liksom och man märker på henne att hon fryser, vet. Alltså det är väldigt levande och det är ju precis samma sak när hon slåss och när hon smyger upp och sådär, att du smyger upp, du trycker på en knapp och sen så är det liksom att går in i en cutscene praktiskt taget när hon fäller och gör sina grejer. Och det är så smooth övergång så att man liksom märker inte när det går in i det. Det var ganska nice. Det känns som att man själv är den som styr henne hela tiden. Liksom, fast det till och med är cutscenes. Lite så här insmygande överallt. Men det är tidsexklusivt, eller hur? Ja, jag tror väl ett år. Eller? Jag är inte helt ja, ett år. Jag tror ett år var det. Ja. Du måste skaffa Xbox Emma. Så du måste köpa Xbox Emma? Det kommer fortfarande inte hända. Jo. Jag är en sån där som prioriterar, du vet, mat på bordet ibland. Så. Ja, men vet du vad, Emma? Det låter som du prioriterar helt fel. Helt fel. Du kan säkert äta din Xbox sen efteråt. Ja, precis. Hallå, snabbnudlar. Hej, hej. Eller så äter du din PS4, så har du tråd med Xboxen. True fucking true that. Nah. Liksom plast som plast, liksom, om du ska äta plast. Kan börja knappra på toastolen också. Vad ska du den? Nej, jag vill inte ha hivkanten. Ja, den behöver du inte äta. Tack. Nej. Men vad skoj. Ja. Har du spelat mer saker? Ja. Som en hel leksakslåda här. Ja, förra veckan så var jag i London igen. Och då var jag och spelade Guitar Hero Live. Åh, med FMV-sekvenserna. Mm-hmm. Och Jimmys ögon glittrar. Nej. Jag tycker att FMV-sekvenserna ser jättefåniga ut. Ja. Okej, men alltså det är otroligt, otroligt fint. Alltså det är ju awesome. Alltså jag tror inte folk förstår hur mycket arbete de har lagt kring att göra det som det är. Och det är så jävla snyggt. Och det är så häftigt. Och det är liksom, jag kände, alltså det är en ren utmaning. Vissa låtar är bara helt crazy, du vet, när man kommer in till riktig heavy metal gear. Eller metal gear, kolla. Heavy metal menar jag. Jag säger det alltså. Jag har Kojima i huvudet. Cool names in the world. Eller när så här heavy metal, du vet. Det. Nej, men jag tycker det är asnice. Så det finns ju två olika. Man kan ju alltingen spela som på så här musikvideos. Så att, som en tv. Guitar Hero TV. Och då spelar man mot andra. Man kan spela själv också. Och det var väldigt lugnande. När jag trodde att det skulle vara sämst. Liksom, som det är mot en video, liksom, musikvideo. Men det var otroligt lugnande faktiskt att spela det. Jag kände verkligen som att man bara fokuserade och lämnade allting som man hade i huvudet. Och kände så här, gud, det här kommer jag göra. Du vet, när man kommer hem från jobbet, haft en jobbig dag, man behöver varva ner, då är det jag ska göra. Liksom. För det var så skönt känsla. Och liksom, Men nu får ni förklara för mig. Mm. Vad innebär de här sakerna? För jag har ingen koll alls på detta. Vad menar du? De här sändningarna. Ja, men alltså, antingen så spelar du inför en då, så att säga, live-publik. Live-publik. Ja. Så alltså, det är som en film. Det är riktiga, alltså de har spelat in riktiga människor som står och låtsas vara publiken och det är det du ser när du spelar på tvn. Oh dear god. Eller så kunde du se musikvideon istället, eller? Ja, precis. Alltså, ja. Så här är det. Så här, nu tar vi det från början. Jag trodde alla hade koll. Men jag tror alla är lika insnöade som jag i grejer. Sorry. Men så här är det. Du kommer in. Det är i första person. Så att det är som att det är du som bär gitarren. Liksom. Så att det är filmat som en film. Så att man ser från din point of view. Liksom. Hur du är backstage och blir så här peppad. Och du har ditt band och du är gitarristen där. Ja. Och sen så får man gå på scenen. Och sen när man kommer upp på scenen så öppnas en stor gigantisk publik. Som bara, wow! Du vet, så här, ger värsta hurraropen och alltihopa. Och sen så ska börja liksom musiken. Och då kommer det upp, du vet, det här spåret. Som visar vad du ska trycka. Förstår du vad jag menar? Mm. Samtidigt som att du svajar liksom från publiken. Liksom, som att det var du som spelade. Liksom, du går upp och du går ner. Och du vet, så att det blir som i första person hela tiden. Och om du spelar dåligt. Eller om du liksom missar och sådär. Då börjar publiken att reagera. Då börjar de såhär, du vet vad dålig du är. De börjar så här kasta grejer på dig. Och du vet, det finns i någon scen där någon så här kastar en sko. Där den liksom träffar en duva. Du vet. Det var så här, what? De blir helt knäppa. Liksom. De tycker du är skitdålig. Och så börjar så här bandet kolla på dig. Så bara, what the fuck? Liksom, vad fan gör du? Du vet. Och bara, vad sämst du är. Typ. Sen börjar du spela bra. Då börjar liksom de hurra ännu mer.
publiken börjar hurra massor och hoppa, du vet, och gör allt du säger, eller allt du liksom gör de också. Och bandet bara, yeah, yeah, du, fan vad grym du är, liksom, bara ger tummen upp och det medan de sjunger och alltihopa. Så att det är ganska häftigt, liksom. En häftig grej. Alltså, det enda jag tänker på är typ att komma hem från jobbet och man bara, åh, nu ska jag ha en skön så här stund med min gitarr och sitta och plicka på den. Och sen så går man upp där och så bara, bim, är man typ asdålig och så får man massa skit. Ja, så man bara, nej. Worthless day. Och vad skönt med lite prestationsångest efter jobbet. Äntligen. Vi är dömd igen. Men det där publiken har varit så himla snäll som har ju förberett såhär you suck skitar åt. Ja. Du vet, betala flera hundra spänn för att få såhär första parkett på såhär stadion, så bara you suck. Yes, jag fick använda den. Fan vad bra. Men det är därför det finns en sån här Guitar Hero TV som är liksom som en hyllning till, du vet, MTV förr i tiden när det var bara musik. Kommer ni ihåg den tiden? När det var bara musik och inte bara jävla massa såpor hela tiden, utan det var, man kunde se hela dagen bara musikvideos. Det är Guitar Hero TV. Så du kan välja kanaler, till exempel beroende på vad du gillar för musik. Och där så kan du liksom sitta och spela i din egen takt. Du kan välja liksom indie-låtar, det finns allt möjligt, pop. Och det finns folklåtar, liksom allt möjligt. Och där, liksom, det är där man verkligen softar ner, kände jag. Jag tyckte det var asskönt. Liksom. Det var skönt att bara, jag är ju väldigt mycket för lugna låtar, lite mer så här popaktigt, akustiskt-aktigt. Liksom. Så att det var nice liksom, att sitta och fingra på den här gitarren. Gitarren är ju skitsnygg också. Och mycket enklare. Nu har den inte färger och skit där, utan nu är det ju bara 6 knappar. Man ska trycka hur funkar, visst är det, ingen visst, orange knapp? Nej, alltså nu är det väl bara, det är väl svarta och vita bara, va? Ja, svarta och vita och sen, bara. Du har liksom, vad är det, 3 vita på övre och sen svarta, 3 svarta på undre, va? Tvärtom. 3 vita på undre och 3 svarta på övre, tror jag, va? Okay. Och då kör du liksom, om du ska köra så här extremt eller så här proffs liksom, då kör du båda 2. Men om du ska köra noob, då kör du ju bara med de vita till exempel. Så då är det bara 3 stycken du ska hålla koll på. Och sen om du kör super, super, super noob, som jag antar att Emma ska göra, då behöver du inte någon... Shots fired! What the hell? Ja, men det stämmer. Alltså Emma får ju knappt... Ja. Vad händer? Alltså Emma är ju lite som Phoebe, eller som Joey i Vänner, när Phoebe ska lära spela gitarr. Liksom, att först måste du först lära sig att hålla i gitarren. Alltså, det är ju jätteduktig på rockband hemma hos dig, Jimmy. Ja, du var jätteduktig när du höll gitarren där. Ja. Men nu kommer, då kommer du regera, Emma. Nej, men sen kan man ju liksom, när man är supernoob, då är det bara att man trycker på den där nere. Shots fired, alltså. Jag tror Emma får bara köra med en knapp eller något sådär. Ja, eller hur? Ja, men det är den knappen. Alltså, vi kommer nog behöva ha en duel. Kan man ha det i det här spelet? Ja, det kan man. På det där Guitar Hero TV. Oh, yes. Ja, det kan ju göra med era Halo-spelningar. Drop jävlar. Men det finns ju mick också, så man kan ju vara så här, man kan ju sjunga med och grejer. Det är rockband. Ja, Emma spela... älskar att sjunga. Ja, det gör jag med. Va? Alltså bara massa lögner här nu. Jag vet inte riktigt hur jag ska hantera. Jag talar bara sant. Aldrig ljugit i hela mitt liv. Nej. Jag är mer oskuldsfull än Jesus. Oh, ja. Yeah, right. Shots fired! Nej, men det var faktiskt riktigt nice. Jag tror att folk underskattar det, och de har ju lagt ner så jävla mycket tid bakom det. Det är liksom, folk tror bara att det är en publik och sen är det en scen och sen är det en kamera som svarar tillbaka, men det är en robot som de har programmerat som kamera för att den ska gå liksom, för att den ska gå precis som en person gör på scenen. Samtidigt så har de en kameraman, så för att den här roboten kan ju inte göra alla moves liksom, för att annars så skulle den ju liksom, den är skitstor och klumpig och sådär. För det är en sån här som gör bilar i vanliga fall, som med bildelar och sånt. Alltså de har byggt en riktig robot och spelat in grejer med? Ja, alltså de har tagit en robot som gör bilar, vet, som håller på och skruvar och vet sådana saker. Ni vet, den här, det är som en arm brukar det vara. Och så går den på en räls. Mm. Och den har aldrig gått på en räls tidigare, utan den här brukar stå still och fixa med de här bilarna. Och då tänkte de så här, men vi kör den här, liksom. Vi kollar och ser, så bygger vi en räls och så låter vi den liksom åka runt, typ i en, vad ska vi säga, en triangel eller fyrkant eller någonting, och sen så ska den så här svaja upp och ner, du vet. Men fast de gjorde det, så var det inte, räckte inte, för att den kunde inte simulera tillräckligt nog. Alltså en människa går ju aldrig liksom i en fyrkant hela tiden och svajar fram och tillbaka, utan den rör sig över hela scenen. Så att då hade de en kameraman som sprang runt och tog, för att allting ska se ut som en tagning. Så att de hade en kameraman som tog över när
när vad heter det, den här roboten, när den liksom stannade. Förstår ni vad jag menar? För att det ska bli mer, ja, mer flow i rörelserna. Och sen, ja, det är sjukt avancerat. Och den här stora, den här roboten, de fick koordinera alltihopa vad de skulle vara, alla bandmedlemmar och alltihopa. För fick man den här roboten på sig, liksom, då dog man. Liksom. Den är sjukt snabb. Liksom. Och de bara, vi vill inte att någon ska dö. Mördarrobotar. Ja. Så att de programmerade den och sen så liksom, koordinerade det. Det var riktigt häftigt. Vi fick se liksom hur de gjorde det backstage. Och det var riktigt coolt. Och sen är det jättemycket lager och lager på lager. Så att det är spelutvecklarna, de bara, men vi gör ett helt festivalområde. Så varje scen ska vara liksom som att man är på festival. Så de gjorde liksom så här, de gjorde verkligen ett festivalområde. Liksom lager på lager. Först kör vi liksom marken och så kör vi det och så kör vi bakgrunden. Så när man kommer ut på scenen så är det liksom så himla fint. Det, liksom, det hänger, till exempel finns en scen där det hänger massa ljus i träden, liksom att man ser små längst bort ser man små kiosker, du vet, och det händer saker hela tiden där bak liksom. Så att det är verkligen som att man är på scen, trots att det inte är på riktigt liksom. Det här har de gjort i spelet med så här spelmotor. Och sen har de det som är framför publiken. Då har de satt publiken framför, det kanske är kanske 100-150 stycken, och sen har de så här dubblerat det bakåt, så de har ju satt dem så här olika kläder och olika grejer, de gör olika saker, och så har de liksom ökat på bakifrån så det ska se ut. För i vissa fall så kommer man ut på en scen med typ 100 000 människor som skriker. Liksom. Så att då har, egentligen så är det bara 100 som de har bara dubblerat massor. Och det är en skön känsla och det är jättebra ljud också. Och det är nice alltså. Ni borde testa det. Jag tror många underskattar det spelet. Har du provat Rockband 4? Nej. Okej. Okay. Ja, då var det inte mycket mer där. Nej, eller? End of discussion. Jag har inte gjort det. Men det var riktigt nice. Så jag tycker ändå ni ska köra det. Det hos någon kompis eller någonting. Jag vet inte. Ja, någon du har ju öppet har hus tydligen. Ja, kom hem till mig. Kom hem, jag köper gitarrer till alla. Så får vi sitta där och lira. Starta band. Ja, men de måste sjunga. Ja, men det gör ju Emma. Ja, men vi kan ju inte ge en gitarr till henne, vi vet ju hur det går. Liksom. Men vad? Va? Så himla elak, Jimmy. Det var faktiskt ganska bra. Jag fick äta hamburgare efter varje spelning. Ja, resten av bandet höll ju upp dig. Fan vad mycket till gage, alltså. Fy fan. Ja, det var fick jag äta hamburgare varje gång. Och milkshakes. Ja, Emma fick en milkshake och en hamburgare. Vi andra åkte på en lyxrestaurang och så typ hankstek eller någonting. Bra jobbat, Emma. Du lyckas hålla in den gröna noten. Det låter ju för sig som att det är Jimmy som borde liksom åka på McDonald's varje gång för att få sin leksak liksom. Behöver sitt fix efter varje spelning. Happy meal. Oh. Ja, men vad kul att du gillar Guitar Live i alla fall. Ja, absolut. Och sen har jag också spelat. Ska jag fortsätta med alla mina spel? Gud, kör på. Nu när jag ändå håller på, liksom, fan. No stopping the train. Jag har också spelat Mirror's Edge Catalyst. Faktiskt. What? Och yay! Det har du inte sagt tidigare. Nej. Alltså, surprise. Tänk om vi hade missat det. Ja, tänk true om. True fucking true that. Har du spelat ettan? Ja, jag spelade innan jag gick och spelade Catalyst, så spelade jag första för att kunna jämföra. Och första tyckte jag var jävligt svårt. Jag tyckte det var krånglig spelkontroll och jag gillade inte att man hade vapen med. Och jag vet inte, det kändes inte riktigt. Jag gillade inte heller storyline, liksom, att det gick in i typ tecknat av något slag. Jag tyckte att det var lite det tyckte där. Jag om as mycket, men gör det. Jag tyckte inte du om de tecknade mellansekvenserna? Ja, för det påminner påminner om en dålig så här Cartoon Network show. Ja, alltså jag kan tycka att om själva spelet hade varit så, då hade gått liksom, då hade det inte varit något problem, men att spelet liksom, att det går in i två olika typ motorer eller två olika grafikgrejer, att det liksom pendlar så där, jag tog inte till mig storyn riktigt då. Jag skulle hellre vilja ta coolt. Jag tycker man ska ha en hel, liksom, en rak linje med allting. Det är min grej. Men speciellt när liksom ettan var ju så snygg utanför mellansekvenserna. Jo, ja, den är skitsnygg. Det enda jag hade problem med var kameran egentligen. Ja. Som bara, dit ska du, men du får inte se vart du ska sätta foten någonstans, hur du ramlar ner från väggen hela tiden.
Det är typ ja, det kommer inte hända i Catalyst. I Catalyst är det ju allting är ju rätt där du kan ta. Så att det lyser upp så att du liksom, även om det är liksom bara springer. De har behållit det. Ja, så att då är det bara, det är bara springa liksom. Så du vet exakt vad du kan ta och vad du inte kan ta. Och sen är det ju, så det spelet är ju, sen finns ju, vad ska jag säga, ställen där man knappt ser att det är rätt som du kan hoppa upp till. Och då kan du ta det ganska högt upp i staden. Alltså jävligt högt. Och det är ganska kul i det som är så här multiplayer-grejen. För att du kan ta det så högt du kan och så kan du droppa en sån här liten GPS-grej liksom. Och så kan du springa iväg liksom. Och sen kan någon annan då försöka ta sig lika långt som du har gjort. Så att det finns liksom, det kan hålla på i all oändlighet. Du kan klättra så mycket som möjligt liksom. Det bara blir svårare och svårare att klättra högt upp. Men man kan alltid lämna den som en utmaning liksom. Kolla här, här har jag varit liksom. Och lämna sin lilla GPS-grej där. Och sen så kan typ en kompis eller någon annan försöka ta det. Så det är utmaning. Ja, precis. Ja. Geotagging. Är det så det heter? Ja, eller? Ja precis. Det kanske, jag har ingen aning. Någonting sånt. Ja, men gud vad skoj. Ja, och sen är det din karta. Och sen så måste du följa storyn för att låsa upp kartan. Så att det börjar ganska instinkt. Och sen så går det liksom, blir det större och större och större. Och sen är ju Mirror's Edge ju så att när hon är Faith. Hon är ju, nu börjar vi från början. Det handlar om flera familjer som har startat det här. De har via en revolution. De är revolutionärer egentligen. Så att det börjar med att det är jättemycket tumult och hit och dit. För att de lever i en diktatur praktiskt taget. Så att de revolutionärerna, då, eller de som är revolutionen, de krossar liksom den här diktaturen. Och så tar de över, vilket då blir flera olika familjer som får makten. Och under det här tumultet, då dör Faiths föräldrar. Eller pappa tror jag i alla fall, eller mamma, jag vet inte riktigt. Men någon dör som står henne nära. Och det lämnar henne ärrad och du vet, det är en del av storyn. Och så hela spelet börjar då, när hon är en springare. Alltså hon springer mellan de här familjerna. Hon håller inte på någon av familjerna, utan hon är som en budbärare mellan dem. Och de familjerna, de bråkar med varandra. För att de vill. Ena familjen vill styra, den andra familjen vill styra. Och du vet, sådana saker. Så att de bråkar mellan varandra och så skickar de liksom så här Faith och andra springmänniskor liksom, mellan varandra. Men hon är ganska så här, hon vill hålla sig borta från allting. Hon vill inte bråka med någon. Hon känner så här, jag gör bara mitt jobb, liksom, låt mig vara. Och sen kommer det komma händelser där hon måste liksom bestämma vilken sida hon står på. Vad är liksom, ska hon vara med familjen eller ska hon vara med de här som... De bor underground och det är de som kämpar för att få bort det här. Liksom. För att de här familjerna har tagit över allting. De iakttar allt. Det finns droids som springer runt eller som flyger runt och iakttar alltihopa. Liksom. Så att det man får följa hennes historia är från att hon är ganska så här, whatever, liksom, jag gör min grej, till att hon börjar ta ställning och sen så ramlar hon längst ner. Hamnar hon liksom under jorden praktiskt taget. Och sen så är det hennes kamp att ta sig upp igen. Blanda de här hustaken och det. Så att det är en ganska så här skön story tycker jag. Det är en ganska så här gripande. Och man får ju se också i trailern när hon är i fängelset. Och hon kommer ut ur fängelset och liksom de hämtar ut henne och sådana saker. Så att, jag tror att det kommer bli skitbra. Det var asnice gameplay också. Alltså jag tänker på att de har verkar ha använt så här kartan eller själva omgivningen på ett speciellt sätt som du beskriver det, att de verkligen använder inte bara alltså, fram och tillbaka utan även upp och ner på ett sätt som de kanske inte gjorde på samma sätt i första. Och det är jävligt intressant i den omgivningen som de har målat upp. I början så var det väldigt mycket att du från A till B liksom, och då var det liksom att du är på hustaket redan och du ska från det här hustaket till det andra hustaket. Det var lite så liksom. Men här nu, då är det liksom så här, du här nere, visst du är nere typ på ett hustak som kanske är ganska långt ner och du ska upp, förstår du? Du ska liksom ta det så långt upp som möjligt och långt bort och du vet, sådana saker. Sen finns det ju en, och sen är det så kul också med alla annonser och grejer som är på byggnaderna, för det här är ju typ en framtid och så att det är väldigt mycket spaceat. Och alla de här annonserna och det, liksom, de ändrar sig beroende på vad som händer i spelet, plus att vädret liksom, det avgör jättemycket om det är blåsigt, regnigt eller om det är soligt. Och det är ganska kul liksom, koncept tycker jag. Men är det fortfarande väldigt så här stilistiskt, alltså minimalistisk? Det är alltid, det mesta är ju, nu är det inte så mycket jättevitt liksom, som innan, men det är väldigt rent
Det är ljust. Och så ser man de här stora röda liksom, grejerna. Och så kan man ju använda sin fantasi jättemycket. Man kan ju göra hur mycket som helst för att ta sig fram. Det är inte så instängt på att du måste göra det här och så måste du hoppa hit. För det var det första. Det var så här, okej, här står jag och jag måste ta mig där och göra allting i rätt takt för att kunna hamna till på ett annat ställe. Men här är det inte så. Här är det så här, här har du, ta dig hit, gör som du vill liksom. Och så får man använda sin kreativitet. Man kan hoppa runt och rulla runt och hit och dit. Och det tyckte jag var sjukt kul. Alltså, liksom att man kan använda sin kreativitet till det. Och sen så har man inga vapen heller. Så att man slåss. Nej, gud. Jag blev så himla glad när jag läste det. Att de slopade det totalt. Ja, helt. Slopade det helt. Så att hon är ju ganska så här, du vet, hon dödar inte någon heller. Utan hon slår bara ner dem. Bara kick ass liksom. Och ju mer du rör på dig när de skjuter på dig, desto bättre blir det. Då blir du inte träffad liksom. Så det är bara att röra på sig så mycket som möjligt och hoppa upp på tak, väggar, allt liksom går att köra. Och hon är fett cool när hon slåss också. Jag tror det var någon scen liksom, när hon tar och greppar en snubbes nacke liksom, mellan sina ben och bara knäcker av den. Liksom. Man bara, what? Så det är riktigt bra. Det låter ju som de liksom är, det de ville göra med ettan har de liksom fixat här och verkligen kört hårt på det. Ja, precis. Och hon, det är så snyggt också. Det är väldigt fint och det är så bra liksom hela grafiken. Och det är som sagt, som jag sa innan, liksom, så övergår alla de här mellansekvenserna till spelet. Det blir liksom ganska skön övergång också. Så att det blir inte så att okej, här är en cutscene och så går man liksom och tar någonting och dricka och sådär. Sen är det, sen får man sätta igång. Liksom. Utan det är så bra övergång. Det är som Tomb Raider. Liksom. Det är bra övergång. Det blir smooth. Mm. Oh, fan vad bra. Yes. Åh, vi ser fram emot det. Jag också. Ja. Ja, men jag tyckte de var riktigt nice. Alltså ettan är ett av mina favoritspel någonsin. Oj. Det är rätt bra, men inte någonsin. Men Emma, du bara, nej, men visionen är bättre än utförandet. Jo, det är det, men ettan är fortfarande så här. Därför är jag så pepper här, för det verkar som att de har lyckats fullända det har de sin vision. De tog in oss, det var jag och några andra som från hela världen faktiskt, och så fick spelare. Och vi spelade ju det med spelutvecklarna som satt och tittade liksom bakom axeln. Det var så här, ja, det var ju kul. Det känns inte alls jobbigt. Oh, gud. Och då fick vi sitta och spela, så att de kollade liksom och analysera hur vi spelade och vad vi tyckte var jobbigt och sådär. Så vi fick ju se spelet på väldigt basic nivå. Men det såg fruktansvärt bra ut. Trots att vi liksom fick se det på en sån basic nivå. Så att jag tror att det här kommer bli riktigt, riktigt jävla bra faktiskt. Ja, helt klart. Jag är sjukt peppad. Jag är också sjukt peppad. Fan vad bra. Här kommer du in med guld och gröna skogar. Inte mot andra oss som bara sitter, åh, det här spelet suger. Fan vad dåligt. Men det är kul att det är mycket bra på gång. Jag har haft turen att spela mycket. Alltså, det enda dåliga spelet jag har spelat liksom, när man fått så här, se förtittare och spela en eller andra, det är ju Mad Max. Det gillade jag inte. Du tyckte inte om det? Nej. Inte alls. Inte alls. Då fick vi spela, jag tror det var 4 timmar tror jag, utav kampanjen. Och jag gillade det inte alls. Jag gillade inte liksom att det var kontrollen. Jag gillade inte. Jag tycker så här, om man ska göra ett spel som har både bilar och som kamp och sådär bland fienden och sådana saker, då ska det vara, alltså det ska vara bra gjort liksom. Antingen har man bara bilar eller så har man bara andra liksom. Men när man försöker samla ihop 2 halvdanna delar och sätta ihop det till en hel, då tycker jag var liksom inte bra på något sätt. Lutar liksom inte åt något håll. Förstår ni vad jag menar? Ja. När man körde bara med bilarna så var det så här, mäh, och körde bara liksom det här med kamp och slåss och ta över fort och såna saker. Det var också så här, mäh, det är ett sätt. Liksom fokusera på en grej och gör det bra istället för att försöka liksom proppa in så mycket som möjligt. Det är väl lite Avalanche, för att de proppar in hur mycket som helst i deras spel. Ja, det var lite för mycket tycker jag. Jag hade nog hellre nöjt att det bara var bilar eller liksom bara, för att jag menar, första filmen är ju nästan praktiskt taget bara bilar liksom. Och sen så tyckte jag också, det här är nog det enda spelet som jag har känt att filmen har, alltså det gör, alltså det skadar spelet mer än det hjälper, för filmen var så jävla bra och den var så tung och det liksom hade en snäva hela scenen. Det hade en mening liksom, man försökte få ut ett budskap med den.
Så den var liksom bra på så många plan. Och sen så kommer man till det här spelet där det handlar om Max. Och han har en bil. Och han ska fixa sin bil. Låt som en liksom. Barnbok. Ja, och det är så här. Ja, och man bara, okej. Okay. Förstår. Medan den andra filmen är bara så här, slaveri och feminism. Och du vet bara, så jävla mycket tunga ämnen som kommer upp. Och bara, man bara blir helt så här, typ våldtagen i ögonen överallt. Liksom. Så kommer det är lite det. Tråkigt för Warner Bros. För de har ändå haft ja. En rätt så bra omgång med spel. Som är liksom licensspel om man säger så. Ja, jag tycker det var jättetråkigt. Det var, alltså det verkligen gjorde ont i hjärtat att, halvt om halvt som jag inte spelar hela såga liksom det lilla som jag såg. Men jag gillade det inte. Jag tyckte att de skulle kunna gjort bättre på storyn. Nu var det liksom också en sån här grej att om man inte ska satsa på storyn, satsa på sjukt bra gameplay. Det är liksom det ena eller det andra nästan och ännu bättre om man kan få båda liksom. Men man måste välja, men det kändes som att det var dålig story och det var dåligt gameplay liksom. Det var bara dåligt, i min mening. Jag vet att det är många som gillar det, liksom, men i min mening så var det. Ja, men så släpptes det samma dag som vad heter det, Metal Gear också. Så jag menar, ja, vad ska man alltså, välja? Metal Gear får ju flytta på sig. Eller hur? Nu skämtar du, hoppas jag. Nej, alltså jag är dödsseriös. Ja, men Emma kan ju knappt hålla en gitarr, så vad ska man tro på? Men ja, alltså... men eller hur? Hon vägrar sjunga också. Ett dålig lagkamrat, liksom. Ja, eller hur? Någon måste ju... Alltså, tänk på bandet. Men du gillade Mad Max, eller, Emma? Jag har inte spelat Mad Max, så jag ska inte uttala mig alls. Nej, det ser jag så. Men däremot måste jag tipsa om... jag spelade ett spel på GDC tidigare i år i San Francisco som nu finns på Early Access på Steam som heter Flame and the Flood. Och det handlar om att man du egentligen försöker överleva. Det är en postapokalyptisk värld och du försöker överleva genom att åka på en flod med din hund och hitta förnödenheter för att bara överleva egentligen. Otroligt fint spel. Ska komma till Xbox One, sa hon som stod i montern när jag var där i alla fall. Men det finns i alla fall på Early Access just nu och jag är jättesugen på att dra ner det. För det var jättevackert och jättefint soundtrack också. Jag vet att du gillar soundtrack, Simmy. Ja, oh, jag vet. Jag har lyssnat på musiken. Den är bra. Den är bra. Ja. Jag är så jävla hypad. Ja, men jag gäspade. Jag såg musiken. Ja, men det är säkert bra. Jag ser fram emot det spelet också jättemycket. Ja, det ska jag spela sen när det kommer på Xbox, som jag inte har PC. Ja, just det. Xbox, är det, Emma. Är det här ännu en hint, alltså? Oh, men Jima, du som gillar skräck, har du testat Soma? Men jag har ju inte PC. Men finns det inte till Xbox One? Nej. Nej, PS4. Va? Finns det inte PS4? Ja. Där, alltså. We just killed Fenjima. Ja, alltså, det måste ju spela så gillar skräck. Bye bye! Ja, bye bye friendship. Hello. What am I even doing here? Är det sant? Finns det till PS4? Jag har typ totalt missat det. Jag är helt inne i Uncharted just nu. Jag har fått kollektionen, så jag sitter helt inne i det, så jag har missat typ alla släpp som har varit. Det måste ha släppts typ nyligen, senaste veckan. Ja, förra veckan. Förra tisdagen. Ja, men då är det inte konstigt. Jag är helt inne i Uncharted. Så jag, fan, jag måste spela det. Jag älskar ju såna här skräckspel. Jag tycker det är så jävla kul. Ja. Mm. Ja. Och du gillade PT också, eller hur? Jag gillade PT, ja. Jag gillar allt som är skräck. Jag gillar också PT. Ja, jag gillade också Anton Dahl. Okej, Emma. Ingen som bryr sig. Det är så här hemskt. I'm so alone. Men du spelade Anton Dahl också? Alltså. Ja, Anton Dahl. Jag spelade, jag tror det var 4 timmar av det, så satt jag i en liten bio på Nordisk Film med Sony och körde. Så att jag fick verkligen den här bioupplevelsen. Och sen så fick jag en jättefin utgåva av dem också sen när spelet kom ut. Och då spelade jag det hemma. Liksom. Så att jag spelade det 2 gånger. Liksom, så jag gjorde annorlunda val. Så det var lite intressant. Ja, men vad skoj. Ja, det var intressant att se vad som hände. Lyckades du döda alla? Alltså jag hade bara en överlevande. Alltså det var så pinsamt. Det var bara en enda som överlevde. Jag dödade alla. Alltså det var så här... Hur, alltså det är ju bara liksom tryck på knappen. Det är ju bara quick events. Hur dålig får man vara? Liksom? Jag dödade allihopa. Jag hade bara kvar en i slutet.
Ja, men vissa skulle ju säga att det var typ lyckträff. Nej, men jag har hört att det är många som är typ så här, bara, går det här ut på att döda alla eller? För det är typ ingen tycker om karaktären. Ja, och det var den jag tyckte sämst om som överlevde också. Man bara, fan. Don't you hate when that happens? Ja, eller vad helvete. Jag försökte döda honom hela tiden, men han... Nej, so han då är jag helt plötsligt jätteduktig på quick events när jag ville döda honom. Liksom. Men alla andra, då var det så här, skitspel. Ironin liksom. Ja, verkligen. Den jag hatar överlevde. Ja. Fuck me right. Och det är så kul för att det finns ju, man sitter ju hos en psykolog och då ska man ju så här, säga vem man tycker sämst om och bäst om och sådär. Jag vet inte om ni har spelat det, har ni det? Nej, eller? Nej. Nej, okej. Okay. Men hos den här psykologen, det är där, när han frågar massa frågor, liksom, vad är du mest rädd för? Vad är det du gillar bäst? Och du vet, vad tycker du det här och här? Så att det som du säger hos psykologen, det utformar spelet. Till exempel om jag sitter och säger att jag hatar splatter, då får jag jättemycket splatter i spelet. Förstår ni vad jag menar? Eller som jag säger så här, jag hatar det här, så får jag det. Jag får typ allting som jag hatar. Och då får man liksom säga vilken karaktär man tycker bäst om och man tycker sämst om och så. Och då valde jag, då sa jag liksom att jag tycker den här är dålig. Liksom. Och det var den som överlevde. Så att det är så här, jag är så här, nu sitter jag och spelar om det. Så jag bara, jag tror att det kan överlista mig i lilla spel. Liksom. Nu ska jag ta och göra tvärtom. I love liksom. Him. I love Eller, bara, han är bäst. Han ska överleva liksom. Då kommer han säkert vara första som dör. Jag bara, jag fick dig. Det var fett kul ändå. Kul spel. Alla dog. Fan vad roligt. Alla dog. Det var sämst. Men det var kul. Jag är så positiv. Ja, jo. Ja. Och alla dog, men nej, det gör ingenting. Det är en dag imorgon också. Ja, eller. Den dagen, den sorgen. Eller hur? Men jag har hört att man ska kunna rädda varenda en. Man ska kunna ha alla liksom. Jag vet inte om det är någon som har lyckats med det. Men man skulle kunna ha det. Det är liksom, man kan rädda allihopa. Men det är inte lika kul. Nej, jag precis säga det. Det är inte alls kul. Det är då man är grym liksom. När man är liksom dålig när alla har dött. Det är inte god, eller? Liksom. Eller hur? Eller. Oh, det är sant. Men det är rent liksom spelmässigt så är det. Att man ska ha så många överlevande som möjligt. Vilket jag totalt misslyckades med. Du misslyckades med att ha ihjäl den du inte tyckte om. Och så misslyckades du med att ha någon annan. Ja, det låter bra. Ja, fan alltså. Helt sjukt. Ja, det är hårt. Det är hårt alltså. Det är hårt att vara gamer. Hårt liv. Ja, verkligen. Nej, då är det väl kanske dags att runda av då. Ja. Sorry om jag tog över. Nej, gud, det är så himla bra så. Det gör inget. Nej, men eftersom du var gäst för Jima så borde du vara tyst liksom. Du ska ju bara komma in hit att lyssna. Ja. Men det misslyckades du med också. Oh. Det var ju bra. Ja, men nej. Shots fire, eller vad ni säger. Alltså det här ungdomsspråket alltså. Ja, men det ska man inte på det här. Alltså jag gillade när det var MTV på TV. Ja. Järnspikars. Det är så kul också. Nej, när jag frågar så här, minns ni när det var MTV? Då var det en som bara, vet resten var tyst. Man bara, okay. Alltså, det konstigt att vi alla är i samma ålder också. Jag är äldst i sinnet. Ja, just det, Kinderäggsmannen och Totally. Jag kommer ihåg att jag satt och väntade en hel dag för att få se en specifik musikvideo. Ja, och jag spelade in den. Dagarna. Spelade du in den? Ja, gud ja. Ja, jag spelade in den. Varje gång. Mm. Satt och väntade nice, halva jävla dagen. Ja, jag hade bättre saker för mig än att titta på MTV hela dagarna. Haha. Ja, som var då typ så här onanera. Det var väl liten då. Tonåring. Straight to dick jokes. Shots fired. Och det är fortfarande bättre än MTV. Frågan är, vem var som sköt skott där? Eller? Ja. Jag hittade min sexualitet. Vad gjorde ni? Ja, det var väl ingen då. Robin hittade skogsporren om ingen såg honom igen. And they never saw me again.
Alltså, så fort vi rundar av, då kommer allt dikt ju också, onani och grejer. Ja, ja det är så typiskt. Men, typiskt gäster. Ja. Vad händer? Vi finns som vanligt på spelsnack.com och där hittar ni länkar till Och Robin sitter ute i skogen och onanerar. RSS och olika sätt ni kan lyssna på oss. Och sådär. Varje fredag så släpper vi också spelsnackspelar. Ja, vi kommer snart med en MTV-video med Fenjima i också. Ja, nu är den stora frågan, var hittar vi Fenjima? Ja, jag har faktiskt gått över till improveme.se, vilket är en jättestor skönhetssajt. Eller portal, liksom skönhetsportal. 96% brudar. Så där bloggar jag om film, teknik och tv-spel. Ja, men vad roligt. Mm, jag sitter och försöker guida skönhetstjejerna, fashionisterna, till att börja spela. Jag är faktiskt på nummer 1 på bloggtoppen. Så att det är rätt nice. Det kommer komma riktigt bra tävlingar också sen. Så jag har fått jättemycket samarbeten och liknande med stora företag, spelföretag. Så ni borde verkligen kolla in om ni vill vinna lite sköna prylar sen. Vad hette hemsidan, sa du? Vad sa du? Vad hette hemsidan? Improveme.se. Nice. Ja, där är jag. Och så hittar man mig på bloggtoppen där. Så om man går in på bloggarna, bloggtoppen, så ligger jag nummer 1 där. Men jag varnar, alltså, det är väldigt mycket så här skönhetssnack och det är brudar. Och det är liksom en helt annan grej än loading. Liksom. Det är mycket mode och mycket sånt där som är där. Så jag kör ju liksom allt möjligt blandat. Liksom. Så jag kör både spel och mode och allt möjligt. Att det är kul, jag har jättemånga manliga läsare faktiskt som är så här nyfikna. De är väldigt nyfikna på hur så här tjejer som aldrig har spelat förut, liksom, hur de är, vad de frågar, liksom, vad de spelar. Och jag sitter ju och ger dem tips om spel som är lätta liksom, att hantera i början och vet, sådana saker. Så sitter inte och nördar. Until dawn, döda alla. Eller jag nördar liksom inte ner mig lika mycket som man kanske gör på typ loading och det, utan man snackar mer liksom, man försöker liksom få dem mer intresserade. Så att det är väldigt mycket, man följer mig i mina event som jag går på. Jag går ju väldigt mycket på filmvisningar och galavisningar och vet, sådana saker. Så det, man får följa mig i mitt liv, så att man måste nog vara intresserad av det jag gör för att kunna följa. Det är inte bara så här spel, liksom, det här spelet och den här recensionen, utan det är väldigt mycket det som jag gör liksom, under min dag. Fan, ja, då, det låter ju trevligt. Ja, så där hittar ni mig. Mm. Men yes, och på Instagram, och på Instagram också. Jag är jävligt grym på Instagram. Instagram är så fan! Ja, du är ganska grym. Typ hela mitt flöde är bara du. Ja, det är det. Alltså. Forever bara alone och så vidare. Instagram är som in i helvete. Jag, alltså. Eller spam. Jag är en av nördarna på loading som inte är så inbjudande. Ja, vi har ju hört dina historier om hur du är när du spelar. Och nej, men alltså, det är väl klart att ingen vågar närma sig mig. Jag är liksom bara så här, knivar i Battlefield och ingen vågar liksom. Så är jag med. Jag gillar också knivar i Battlefield. Och vapen och döda och splatter och blod och ja, jo, att du gillar att döda folk. Det är härligt. Fast vi pratar om ett spel. Please date me, I'll kill you. Så det var ju en trevlig familjefilm liksom. Ja, eller hur? Hannibal, han gör goda middagar. Hannibal. Snäpp. Okej, men vi Yes. Ja. Mm. Det var kul. Mario var jätteroligt på iTunes. Ja, men det var kul. Nu du får vara med igen nu, när som helst. Ja. Ja, jättegärna. Jag kommer jättegärna. Så nu får se under hösten så kommer jag få spela massa roliga spel också. Sen har vi ju betan också, Battlefront betan som kommer snart. Peppen alltså. Den skulle vi faktiskt kunna spela tillsammans. Det kan vi göra. På PS4, ja. Det skulle faktiskt vara jätteroligt. För att vi kör alla på PS4. Och sen kommer det där på den här bloggen där jag bloggar, så kommer det något riktigt roligt med Battlefront angående tävlingsväg sen. Möjligtvis om jag får ihop det med Sony och med Disney och allting. Har ni på hålla koll där? Rigga den tävlingen kanske. Eller hur? Ja, men för Jima ska ju redan fixa en massa leksaker åt mig, så att ni får faktiskt gå på er tur och vänta.
Kajsa Anka vill jag ha. Det är det nu Jimmy upptäcker sin sexualitet. Oh god. Okej. Okay. Med alla leksaker han ska få. Nej. Ah. Jag var bara tvungen att kasta tillbaka någonting. Ja, efter dina skogsporrsäventyr. Jajamän, så kommer ut Jimmys leksaksäventyr. Så kanske vi ska säga hej då. Ja. Ah, då. Det är redan för sent, Johan. Nej, nu är det dags. Train keeps rolling. Jag säger i fall hej då. Okej. Ja. Hej då. Hej då. Ja, det är klart. Här. Of course. Sidan. Vroom, vroom. Ja, hör ni när mina hörlurar pratar? Nej. Ja, de pratar. De pratar. De säger allt ni skriver, säger den liksom, rabblar upp. Liksom, bara... Aha, och det kanske vi ställa in. Ja. Men nu. Det är jävla härmaper. Ja, eller hur? Jag har faktiskt gjort världens lösning. För att jag vill inte sitta i den här sängen och podda längre, för att jag får så jävla ont, som Kajsa brukar säga, man får ont så här ryggfilén, liksom. Den här liksom
filé. Filén som sitter liksom ovanför svanskotan. Ja, just det, den, ja. Ja, men den kan man ju. Så jag gjorde typ världens bästa lösning. Jag bara, hur fan ska jag lösa det här? För förra gången så satt jag vid byrån. Och då hade jag ingenstans att ha benen. Så jag fick typ kramp i knäna efter en halvtimme. Men jag skickar bild till er hur jag har löst det. Jag är så jävla stolt. Kreativa lösningar. Jag skickar alltså till dig också. Oh my. Nu ska vi se, vad är detta? Ja, det var ju en lösning att stryka. Brumt. Det där var jättebra ju. Eller hur? Nu är jag livrädd. Jimmy bara en skit. Ja, men jag är riktigt fascinerad. Jag bara, wow, I want one. Jimmy stryker med. Det jobbiga är att den typ ramlade över mig nyss för att det var för tungt på den. Vilket snygg mick alltså.